Jag sa i en film att jag tror det kostar runt 5000 byta bakruta på XC70. Det jag tänkte, men inte sa, det är ofta man tänker på grejer. Fast man säger inte vad man tänker riktigt. Det är att jag tror att det kostar minst 5000 skulle jag säga. Mellan 5 och 8000. Men det vet jag inte. Fast 8 tydligt på. Men 5-6 000 skulle jag tro i alla fall. Men jag har inte kollat än vad det kostar. Jag kollade upp nyss däremot att det bara trafikförsäkring på den. Nu har det blivit lördagen den 28 augusti 2021. Ja, det kanske inte blivit nära midnatt. Så att det blir det riktigt än. Tror jag. Ja, nära midnatt i alla fall. Det ska bli lördag precis. Hej.